Vi har ju en ganska spännande verksamhet här som inte många vet om. Och det känns väldigt roligt att få visa upp både vad vi gör och vad vi har här i de här magasinen. På onsdagen var den första av årets visningar av Kulturmagasinet på Fredriksdal. Cirka 250 000 föremål finns här samlade, både gammalt och nytt. Vad är det som avgör om en sak platsar? Vi vill ha en bra historik på det. Vi ska inte ha det i samlingen förut. Så vi tittar på vad har vi redan, vad berättar det och hör det till den här regionens historia. Allt möjligt samlas i Kulturmagasinet. Fossiler, tröskverk, en trebent höna och ett kyrktak från Skånes Fagerhult som målades 1763 av Christian Holtz. Det sägs att när han målade djävulen så kom djävulen själv och knuffade ner honom ifrån stegen och sa att måla mig inte så hiskeligt ful. Men han vidhöll och tre gånger blev han nedknuffad, men han gav sig inte. Vi går vidare i magasinet och finner en dräkt som Charles Emil Rammel var på Napoleons kröning i Notre Dame 1804. Och en romersk blytacka från tiden vid Kristi födelse. Alltså, saker berättar ju många olika slags historier. Det kan berätta om människan som ägde, det kan berätta om en händelse. Det kan berätta om en stilhistoria, det kan berätta om en fabriken som gjorde den. Det kan berätta om väldigt många saker. Har du något favoritföremål här? Jag har ganska många favoritföremål. Där är en ganska stor snusdosa skulle vilja säga i koppar som det ligger tre lejon på locket. Jag tycker den är väldigt, väldigt fin den här snusdosan. Det är en av mina älsklingar faktiskt. Från museisamlingarna går visningen vidare till konservatorernas ateljéer. Och min jobb som kulturhistorisk konservator är att se till de här spåren i föremålen efter människan. De bevaras. Finns det ingen spår efter människan i föremålet? Så är föremålet kanske inte intressant i sig. Det kan vara en intressant historia som gör föremålet intressant. Men de kulturhistoriska föremålen är mest spännande om man kan se spåren efter människan i dem. Men vad tror du, människan kommer alltid till att vara en samlare eller? Oh ja, jag tror att det har vi alltid varit och det kommer vi nog att fortsätta med.